Kom snart! Lag! Hjärtligt välkomna! Vi ska nu få se en pjäs som heter i princip julafton. Och vi har en kamera som spelar in där uppe, så inget onödigt pratande i publiken. Ta bussen! Ta bussen! Ta bussen, sluta rista! Ludvig! Ska du komma nu så kan pappa berätta en saga för dig? Är du trött? Har det varit en fin julafton? Men sätt dig ner. Brandbilen var fina. Så bra då. Då ska vi se. Den här sagan utspelar sig. Mystiska tal. Strax bortom. Försvarade berget. Innan den här historien hände för många, många, många år. Precis. För hur många år sedan då? Ja, många år sedan. Det var ju länge sedan idag. Var jag född? Nej, du var inte född. Det var länge sedan. Var du född? Nej, jag var inte född. Det var länge sedan idag. Var mormor född? Nej, mormor var inte född. Det var länge sedan det här. Väldigt länge sedan. Hade vi åkt förbi det här stora huset vi åkte förbi igår då? Men alltså... Det är ju en sagotid det här. Det var länge sedan. Du frågar inte så mycket nu. Hur många år sedan då? Ja, det var 300 år sedan. Aha. 300 år sedan. Där nere, vid den fina bäck. Och den kallades så för att den hade en alldeles särskild plats. Där bodde en stek i bäcken. Hur liten var han? Ja, han var liten. Han var ju en dvärg, så han var väldigt liten. Men hur lång? Men han var inte särskilt lång. Sådär någonting, så som en kudde eller något. Men var han större än vår hund? Ja, han var lite större. Han var 52 centimeter. Men du kan fråga så mycket. Du, lyssna bara. Det är en saga som pappa berättar nu. Det var en liten dvärg. Ja, men det stod att det var en liten dvärg. Ja, men det är samma sak. Aha. Där bodde en liten dvärg. Och just den här morgonen så gick dvärgen Nemo, för han kallades så, och hälsade på sin lämplats. Så var det hans lugnande kamrat med i stranden. Vad var det för något? Det var en orm. Vadå för en slags orm? Det var en snok. Skulle veta hur lång den var också. Ja. 1 meter och 12 centimeter. Aha. En bra så. Ja. De skulle ge sig ut till... nu minns jag inte var någonstans heller. Var vi snoken? Snoken! Ja, till snoken. Då han den här... Vad fan, Nemo? Då sa Nemo till snoken att de skulle ge sig ut... Att de skulle ge sig ut till den förtrollade skogen. Därför de skulle söka efter den grytan som hade all kraften. De hade inte kommit mer än några timmar in på sin färd. Hade de efterkänning då? På tidningen som vi hade i somras när vi åkte till landet. Men snälla någon, Johan, det är väl ingen idé att berätta det här för dig? Om du ska fråga henne. Hade de efterkänning? Jag vet inte om de hade efterkänning. Hade de efterkänning? Ja, de hade efterkänning. Men du sa att de inte hade efterkänning. Ja, det är kanske lika bra. Men hade de efterkänning? Det är ingen sak. Men håll unge! Ska berätta det här på ditt sätt, eller? Ja. För exakt 300 år sedan. Den 6 november 1985. Klockan 16:85. 5:40 på morgonen. Så sa den 52 sedan.
centimeter långa dvärgen Nemo som bodde 6,8 meter nere i bäcken, i den fina bäcken som hette så av någon underlig anledning, abstrakt anledning som ingen har listat ut än varför den heter så. Då sa han till sin vän Snoken att du skulle ge sig ur. Är det bra så? Nej, jag vill höra någonting om tomtar och troll istället. Godnatt, ungjävel! Fan, måste gå till en psykolog. Ludvig? Ja? Ja, du hade ett problem. Får jag höra? Jag är tomte! Ja? Ja, men tomta, det vet du väl. Ja, men tomtar är ju ganska bra. Det är ju någonting bra. Ja, men tomtar sliper och slänger och släpar hela tiden. Min barndom! Jaha. Ja, vadå? Så. Ja, men tomtenissar. Det vet du. Men alltså, är det någonting mer? Ja, men jag sliter och slänger som tomtenisse. Jaha, ja. Ja. Men det är inte bara det. Ja, när jag säger det här ordet. Så kommer de här konstiga små gubbarna under regla otäcka. Konstiga gubbar? Ja. Skulle man kunna få höra det här ordet? Fenomena? Fenomena! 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 Inte sant! Får jag testa? Ja! Fenomena! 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 Thank you.
Tjenare Petter, haster du tar en fika just nu? Tjenare Ajenaja, jag sitter här och suger på en äppel med. Att du kommer bra va, för du kan få bjuda på en java. Det gör jag så gärna. Hur mår du förresten? Jag har inte sett dig sen i fredags på festen. Jo, jag mår bra. Har du mycket att göra? Jag sitter och skriver en låt, vill du höra? Det är klart, kamrat. Igen och igen, kom igen och igen. Okej, det handlar om en kille på däcken som inte får vara med i leken. Kompisar från frälarläger och tjusamhället var allt han äger. Hej grabbar! Tjena! Tjena! Hej Ludvig! Det är kul att se dig! Slår ner? Ja, men jag är inte tid, jag måste med bussen. Ja, men kul att se dig! Ja, hej, hej, hej! Men du, var var vi? Du hade skrivit en text, men livet är så jävla komplext. Ja, men jag vet inte längre. Jag säger för troligt. Jag skulle vilja skriva något roligt. En rad kan sluta ungefär så här. Han halkade på ett gammalt bär. Inte skämta, det här är hiphop. Ja visst ja. Fortsätt. Jag står i en kö, men ingen ser. Jag hoppar upp och ner. Du där i kassan, din filur. Ser du inte mig, det är min tur. Nu. Här bussen! Kallar! Förödelse! Bestämmelse! Förpackelse! Förvindelse! Förvågelse! Och blomgödsel och ärvig. Bussen! Vi måste tyvärr meddela att bussen till Älvsbyn har blivit inställd. Teaterpjäs som är skriven, påhittad, uppkommen, allt möjligt av Tarbussen teater. Med Mattias Schreiber.